Hej och välkomna till vårt digitala öppna hus. Idag kommer det funka som så att ni kommer få träffa några av våra lärare. Ni kommer få höra lite om utbildningarna och såklart om skolan. Och har ni några frågor så är det bara skriva i chatten så svarar vi på allting liksom live i stunden. Så hojta till om det är någonting, annars så kör vi! Välkomna vår gäst som är vår rektor, Diana. Kan inte du presentera dig själv lite grann? Jo, det kan jag göra. Jag heter Diana Olligan och jobbar som rektor här på skolan. Har gjort det, jag är inne på mitt tredje år. Jag är mattelärare, matte och biologi har jag som mina ämnen, grunden. Gymnasielärare och så sen så har jag ju vidareutbildat mig till rektor. Kul, så får vi ha det här. Hur stor är skolan här i Uppsala? Vi har ungefär 170 elever och så sen så har vi ungefär 25 stycken i personalen. Så det är en liten lagom skola tycker jag. Verkligen. Vad skulle du säga skillnaden mellan högskoleförberedande och yrkesförberedande? Det är ju lite, alltså vi erbjuder ju både och så jag tänker att det kan det vara svårt ibland att veta vad skillnaden är? Ja, precis. Det som är att man i årskurs 1, då läser alla lika så då behöver man inte välja någonting. Men sen från årskurs 2, då behöver man välja om man känner så här att ja, men jag kanske vill plugga vidare sen efter gymnasiet. Och då kan man välja i årskurs 2 då att läsa svenska 2 och engelska 6. Om man inte känner för att göra det, då läser man kanske ytterligare en kurs som är inriktad mot sin profil. Till exempel de som läser ridning läser en till som kurs. Mm. Eller om man går till frisör så läser man en kurs som är riktad mer mot frisör. Sen om man har valt att läsa vidare till högskola så läser man också svenska 3 i årskurs 3. Mm. Så det är skillnaden. Och då, får man söka till högskola eller universitet sen efter den här gymnasieutbildningen. Så det är ett val man gör till årskurs 2. Just det. Så man hinner liksom komma in och känna lite vad är det man vill göra. Det är ju svårt att veta sådär på dagar när man börjar. Ja, absolut. Och se vilka intressen som växer under första året. Så det är bra att man får välja utifrån, eller efter ett år. Ja, precis. Bra. Vart äter eleverna lunch någonstans när de går här? Vi har precis tecknat ett avtal med ett företag som heter Happy Food. Som lagar mat här till oss. De kommer att komma hit och servera här på skolan. Och det är faktiskt, jag känner mig jättenöjd med det avtalet för att det är riktigt bra mat som är i huvudsak ekologisk och närproducerat. Och det känns jätteviktigt för vi har ju många av våra elever som ska prestera både på mattelektionen och i ridhuset till exempel. Så det är viktigt med energin och bra mat. Verkligen. Och jag har ju testat det och kan intyga att det är väldigt gott. Och en bra variation också. Både med vegetarisk och vanligt. Och hur är stämningen och trivseln på skolan i allmänhet? Jag var ju inne på att vi är 170 elever ungefär. Och det tycker jag är en storlek på skolan som gör att vi i personalen har väldigt bra kontakt med de flesta elever. Och vi ser och kan agera i de fall som det behövs. Alla elever, det känns som att de syns
det är ingen som försvinner i mängden och så vidare. Mm. Så jag tycker att vi har en väldigt trygg och trivsam stämning tack vare det. Mm. Just det där, för att om det är någon som känner något, har något bekymmer eller vad det nu kan vara, så kan vi uppmärksamma det väldigt tidigt. Mm. Mm. Det tycker jag också. Mm. Det är ju väldigt skön stämning faktiskt. Mm. Och det är ju inte så stor skillnad egentligen mellan, alltså det är ju elever till elever har ju självklart en relation, men också den här personal till elever är också ganska viktig. Det är ju märkligt, tycker jag. Mm. Ja, den är jätteviktig. Och jag brukar tänka det, vi i personalen så trivs ju, har vi ju jättebra stämning, och det jag tror också sprider sig ut till eleverna sen. Det känner ju de av liksom. Mm. Mm. Och sen sista frågan då. Varför skulle du själv ha valt realgymnasiet här i Uppsala? Jag skulle ha gjort det dels för att det är den här sköna stämningen. Jag skulle ha trivts i en sån miljö där jag kan gå och prata med vilken vuxen som helst. Mm. Sen så är det ju jättehärligt att befinna sig i en miljö där det dels finns djur. Men också människor som är konstnärliga och kreativa. Det tycker jag. Jag tycker att den kombon är väldigt spännande. Det blir en skön mix av personligheter, tycker jag, på den här skolan. För att det är, bygger väldigt mycket på intresse. Mm. Så det tror jag skulle ha tilltalat mig faktiskt, om jag hade varit skolan. Mm. Det är roligt. Sen har vi ju en sak också. Jag gillar ju, det är ju fräsch och fin miljö. Mm. Det är också skönt. Mm. Det är kul och härligt att befinna sig i en sån miljö. Verkligen. Mm. Mm. Men då får jag tacka så mycket. Mm. Så får vi fortsätta till nästa punkt. Tack! Tack. Människan har alltid varit intresserad av djur. Idag mer än någonsin. Och det gör ju att eleverna har en väldigt stor marknad att komma ut till. Vi har jättemycket djur och jättemycket djurägare. Och behöver verkligen, verkligen flera starka, glada människor. För att kvalitetssäkra utbildningen så har vi på alla enheter djuravdelningar. Där vi har däggdjursrum, vi har fågelrum, vi har reptilrum och akvarie. Där eleverna då får prova sina praktiska skills. Det bästa med utbildningen är just det praktiska. Att vi får vara här inne i djurrummet till exempel och ta hand om djuren med händerna. Att vi får träna djuren, mata djuren, göra hälsokontroller på djuren. Vi känner att vi gör någonting. Jag tycker att det funkar väldigt bra med att blanda det praktiska och det teoretiska. Just för att man får en lagom mängd av både och. När vi läser teoretiskt i klassrummen så får vi lära oss om djurens naturliga beteende och hur de lever i vilda. Och när vi har den kunskapen får vi använda den sen här i djurrummet och utforma olika hängn och burar. Eftersom vi är ute på APL väldigt mycket så har vi ett väldigt, väldigt nära samarbete med branschen. Där de bland annat får jobba i zoobutik. Och eleverna får även grundkurs i läkemedelshantering, även kallat D9. Som ger dem en fördel ute i branschen när man ska jobba på klinik. Allt som man får göra som djurvårdare försöker vi introducera eleverna i här. Hur man lär sig ta blodprover och sätta kanyler. Och vi har ett rehab där man får lära sig kanske hur det funkar med vattentrask och laserbehandlingar. Och det är ju en otrolig hjälp. De som man lär upp blir ju ett del av våra team. Vi tycker att det är fantastiskt. Sen kan ju vi anställa dem. En sak som vi utbildar våra elever väldigt grundligt i är servicebemötande. Det är inte bara djuren som ska omvårdnad, utan det finns ju även en husse och matt också. Efter utbildningen på realgymnasiet så kan man ju antingen börja jobba direkt på en djurklinik där man jobbar som djurvårdare på steg 1 eller steg 2 beroende på vad man har gjort i sin utbildning då. Sen kan man också välja att läsa vidare. Man kan ju bli både veterinär och legitimerad djursjukskötare, vilket det också är jättestor brist av båda de två. Framtidsutsikterna för eleverna är väldigt, väldigt goda. I och med att de läser hos oss så får de med sig ett intyg där de själv kan starta butiker, sälja, köpa, föda upp djur. Min plan är att jag ska gå ett naturbasår efter det här. Sen ska jag plugga vidare till djursjukskötare. I framtiden vill jag bli veterinär. Vilket den här skolan gör mig väl förberedd för. Man känner sig väldigt redo för arbetslivet. Hej och välkommen till Magnus, lärare i sällskapsdjur och djursjukvård. Ja, kan inte du presentera dig själv? Jo, Magnus, som sagt var.
Jag har jobbat inom djurparksbranschen i många år innan jag började med detta. Så pluggade jag lite här i Uppsala till, inom biologi och sådär. Så jag har idag i huvudsak här på Realgymnasiet i Uppsala djurvård, djursjukvård, sällskapsdjur, biologi och lite sådana ämnen, naturkunskap. Mm. Roligt. Jätteroligt. Ja. Tycker jag. Ja. Hoppas mina elever tycker det också. Ja, det tror jag nog. Varför tycker du man ska välja sällskapsdjur och djursjukvård? Det finns ett stort behov, förutom då att det är väldigt roligt att jobba med djur. Vi gör ju mycket praktiska saker under utbildningen, så att det är ju inte bara att sitta i skolbänk. Så bara av den anledningen så är det ju roligt om man tycker om djur. Sen finns det ett behov idag av djurvårdare inom djursjukbranschen, om man säger så. Alltså, som veterinärer, djursjukhus och liknande. Så att det finns ett stort behov av det. Det har ökat rätt mycket. Så det behövs duktig och utbildad personal till dem. Mm. Så att det är väl en av de huvudsyftena till varför, man skulle, varför det är en bra utbildning, så att säga. Mm. Förutom då att man kanske har möjlighet att göra något som man verkligen tycker om under sin tid på gymnasiet. Men därmed också kunna ha möjligheten sen om man kände sig som jag gjorde, lite skoltrött. Och sen tog det några år och så väcktes intresset att studera vidare. Och då har man de möjligheterna också, så att säga. Så man stänger liksom inga dörrar, utan man kan både göra något roligt och samtidigt då, om man sen känner för det, komma vidare. Mm. Bra, det lät ju superkul tycker jag faktiskt. Ja, jag önskar att det fanns när jag gick gymnasiet. Den möjligheten fanns inte riktigt då. Så att det är en jättestor sak att kunna göra. Jag tragglade språk istället. Mm. Vi har ju något som heter APL. Mm. Kan inte du berätta vad det är och vad en typisk APL-plats skulle kunna vara? APL är ju arbetsplatsbelagt lärande. Och det finns väl inte riktigt... Alltså det finns... Det är ju med djur då och servicekunskap, för det här är ju en av de stora sakerna som man har sett behövs. Och det är ju det att lära sig faktiskt att det är ett serviceyrke även när man jobbar med djur då. Är man djurvårdare på en veterinärklinik så har du ju kontakt med de som kommer och söker den tjänsten, så att det är extremt viktigt. Så, det är ju allt från en 4H-gård, alltså man får lära sig att hålla på med djur och jobba med djur på riktigt. Det kan även vara i djurpark, det kan vara på sin veterinärklinik så att man får se det. Och det ändrar sig lite under vilket år i utbildningen. Man har APL från både ettan, tvåan och trean. Och där är det lite, några ställen så är det kanske det är rent service riktat då, för att man ska få den här möjligheten att öva sig på att faktiskt vara. För det är det som branschen eftersöker sen när man är klar. Att man ska kunna ta hand om gäster och kunder och ha den här. För det är det A och O idag. Mm. Och framförallt om du ska ha jobb så måste du klara av det. Mm. Super. Tack snälla Magnus. Så lite så. Vi ska ta in nästa gäst alldeles strax. Då ska vi välkomna vår lärare i sällskapsdjur och djursjukvård, Sofie. Hej! Hej! Kan inte du berätta lite om dig själv? Ja, jag heter Sofie, jobbar som lärare i sällskapsdjur och djursjukvård. Jag har en liten hund som heter Nico. Hon brukar vara med ibland på lektionerna. Jag har pluggat etologi och djurskydd tidigare, så att jag har en examen i biologi. Och då är det ju främst djurens beteende som jag fokuserar på. För etologi betyder det, djurens beteende och orsakerna till det. Häftigt. Ja. Ja. Varför tycker du att man ska söka till eller välja sällskapsdjur och djursjukvård? Liksom? Är det så att man vill arbeta med djur så är det här en perfekt utbildning att gå. Både för att få det här teoretiska innan men också det praktiska. Så du får en väldigt bred grund att stå på om du väljer den här utbildningen. Mm. Och man kan ju välja då mellan att läsa, alltså högskolebehörighet eller att ta liksom ett yrkesspår. Precis. Mm. Och det är ju väldigt bra då om du till exempel skulle vilja plugga till djursjukskötare. Då kan du ju söka direkt efter gymnasiet. Mm. Och det är ju en väldigt attraktiv utbildning att söka till. Så det är ju en superstor chans att kunna söka den direkt efter gymnasiet. Mm. Verkligen. Det låter ju som en superchans. Ja.
Men är det så att du inte är sugen på att plugga vidare, då finns det också en massa roliga yrken du kan jobba med direkt efter gymnasiet. Du kan jobba på djurpark, du kan jobba som djurvårdare på 4H eller någon annan gård. Och du kan också jobba i sopbutik. Mm. Nice. Ja. Har vi någon djur liksom, eller har man djur på skolan, eller hur funkar det med det? Ja, vi har ju en djuravdelning här på skolan och där kommer vi ha lite olika djur. Mm. Det kommer vara allt från kaniner, marsvin, undulater och några reptiler också. Leopardgecko och dvärgskäggagam. Vad kul! Mm, det blir jättekul. Och då kommer eleverna vara där och liksom jobba med djuren? Precis. Mm. På profildagarna så börjar man alltid dagen med att sköta djuren. Mm. Och sen så kan man även söka till att jobba extra i djurrummet. Så då kan du söka som elev som går sällskapsdjur och djursjukvård och jobba där på helger och lov. Jaha, vad häftigt. Ja, och det är också en superbra möjlighet att få lite bredare erfarenhet innan man ska ut i yrkeslivet. Just det, så då kan du ju samla på sig här när de ändå är på plats såklart. Precis, och få lite yrkeserfarenhet även i skolan. Ja, perfekt. Mm. Vad tycker eleverna själva? Liksom, har du pratat med dem någonting om vad de tycker är kul med just den här utbildningen? De brukar trycka väldigt mycket på att våra studiebesök är väldigt roliga, för då åker vi runt till olika ställen. Det är allt från uppfödare av olika djur till Furuvik brukar vi också åka. Mm. Och det är ju väldigt bra, för att då får eleverna verkligen se hur branschen ser ut i verkligheten. Mm. Precis. Och sen brukar de också tycka att det är väldigt bra med alla kläder som de får i utbildningen. Ja. De får ju både jacka och byxor och skor och t-shirt och tjocktröja tror jag det är också. Precis. Ja, en sån här du. Ja, men precis. Jag åker på mig så. Ja, men grymt. Då får jag tacka så jättemycket Sofie för att du kom hit och pratade lite om utbildningen. Ja, tack själv. Tack. Ibland kan jag bara stanna upp och tänka att det här är verkligen våran lektion. Jag får hålla på att klippa hår eller jag får färga hår eller göra roliga grejer. Och det är det jag kommer jobba med hela livet. Och jag tycker det är jättekul att vara här. Jag vill gå till skolan varje dag för jag bara tycker det är så himla kul. Det känns bara att man blir ihopkopplad som en liten familj med allihopa. Så är i alla fall jag känt. Det är ofta som jag inte vill gå hem, utan jag sitter gärna kvar och arbetar lite till. Jag tänker på min framtid typ varje dag. Om att jag vill ha jobb när jag går ut skolan, jag vill ha praktik. Att få känna på arbetslivet på riktigt. Jag tycker det är superkul att vi får kundpass. Man är bara så jäkla beredd på att komma ut i arbetslivet sen. Så att man vet själv sen hur det är när man går ut gymnasiet och får börja jobba på riktigt. Ja, alltså jag tycker det är jätteviktigt att man ska kunna samarbeta med andra eftersom man ska arbeta med kunder när man kommer ut. Vi samarbetar mycket med stylisterna och kollar hur de jobbar. Redan i ettan så satte de oss på att göra uppdrag. 2 och 2 eller 3 och 3. Och då kände man ju inte någon. Jag tror jag kände en människa i den här klassen innan jag började här och nu känner jag alla. För skolan hjälper till med sammanhållningen här. Det som får mig att känna trygg på den här skolan är att vi kommer bra överens med alla. Och jag tycker att det är jättebra att ha mentor. Jag tycker det är väldigt roligt att vi har väldigt engagerade lärare. Jag tycker att alla verkligen behandlar oss som vuxna människor, som jämlika, jämställda. Jag tycker de har ett bra lärosätt också. De försöker kombinera kurserna så mycket som möjligt. Till exempel frisör och tradition och utveckling. När man gick upp 2 och 2 så fick man ett varsitt årtal och så skulle vi välja en stilikon därifrån. Sånt håller vi på med mycket. Ja, vi kan välja att läsa högskoleförberedande, vilket innebär att man kan läsa vidare på högskola efteråt. Men även om man läser de ämnena så blir man ändå färdig frisör. Jag skulle absolut rekommendera den här utbildningen till någon annan. Nästa gäst, Eva Lill, lärare i frisör. Kan inte du presentera dig själv lite grann? Ja, jag är frisörlärare sedan ganska många år tillbaks. Jag har också jobbat parallellt som frisör på salong. Och även drivit en salong också. Har gjort. Så att jag har varit i branschen ganska länge. Mm. Vad roligt. Ja. Varför tycker du att man ska välja frisörutbildningen? Alltså det är ett yrke som är socialt, man får träffa många människor och det här är något positivt. Alltså när människor kommer till en salong så vill man ju komma dit för man vill bli fin i håret och det är en skön stund att få sitta där. Så att det är en väldigt positiv och härlig atmosfär att jobba i en salong. Mm. Även om det kan vara stressigt ibland, men det är kul. Mm. Och visst är det så att när man läser frisör så kan man ju, även fast man läser något man tycker är kul och något som är praktiskt, så kan man få
högskolebehörighet? Absolut, det kan man göra. Man kan läsa, om man vill lägga till det så kan man få det direkt under till och i kombination under utbildningen. Känner man att man tycker att det är jobbigt och man vill mer koncentrera sig på själva yrkesutbildningen så är det inget hinder att lägga till det senare efter. Nice. Vad kan man få för behörighet liksom, när man läser? Det som man får in i slutet av utbildningen, i slutet av trean, då har man möjlighet att få avlägga ett delprov, som man heter. Och då är det en branschorganisation som kommer hit till skolan och då är det vissa förutbestämda moment som man ska göra. Och så finns det då en nämnd som tittar och bedömer det här. Och klarar man det, då får man sin första behörighet. Och sen efter skolan så jobbar man ett visst antal timmar och så får man lägga nästa behörighet innan man är fullt färdig frisör. Och det är någonting som ligger egentligen utanför skolan och den kostar i dagsläget 2000 att göra. Men vi på skolan, vi har bestämt att vi betalar det till de elever som vill avlägga det provet. Det var schysst. Ja, verkligen. Vi har ju något som heter APL. Och då tänkte jag, vad kan en typisk liksom, APL-plats vara? Då är man ju på en salong. Och där får man då vara med och se och lära utav de andra frisörerna. Man får också vara med och delta successivt mer och mer som man lär sig. Och vi har ju också en egen salong på skolan som fungerar som vilken salong som helst. Så här tar vi emot kunder och där får man då öva sig i det här med salong, hur man tar emot kunder och hur man behandlar kunder och så vidare. Och sen lära sig successivt mer och mer. Och sen är man också ute i APL och så får man fortsätta öva på det här i den verkliga miljön. Det är ju väldigt kul det här med egen salong. Jättekul, verkligen. Och det är en väldigt trygghet för eleverna att få börja träna sig i salongen tillsammans med mig som lärare så att man känner sig trygg. Och kunderna som kommer vet också att det är en skolmiljö så att man har ju mera överseende och vet att det tar längre tid och så vidare. Just det. Så att det ger eleverna en väldigt bra förberedelse tills de ska ut på salong. Och på skolan när man läser frisör så läser man bara med frisörelever då när man börjar? Det som vi har fördelen här på skolan det är att vi också har stylistprogrammet. Och vi jobbar mycket i projekt tillsammans. Vilket gör att man kan jobba med helheten, med både hår och sen kläder och makeup. Och det är ju väldigt roligt faktiskt och fördelaktigt. Superkul! Ja, jättekul! Ja. Och superkul för oss att ha frisörutbildningen här. Ja. Det känns ju så spännande. Ja, det är jättekul. Men då får jag tacka så mycket Eva-Lill. Tack så jättemycket! Ja. Tack. Så tar vi in nästa gäst då. Jag vet inte riktigt exakt vad jag drömmer om att göra, men någonting inom klättring. Först så vill jag bli vanlig klättringsinstruktör, men nu tänker jag att jag vill göra så mycket egna äventyr som möjligt och kanske bli bergsguide. I grunden så handlar det om att utbilda sig till en ledare. Vad vi än gör så väver vi in ledarskap i det vi gör. Vi använder då olika specialiseringar för att jobba med ledarskap. Ofta så tränar vi på att leda varandra. Vi tränar även på att leda andra grupper. Vi har naturguidning, vi har alpin skidåkning, alltså skidlärare, klätterinstruktör och paddelinstruktör. Det handlar egentligen om att kunna anpassa sig och leda i vilket sammanhang som helst. Den här branschen fanns ju inte för 15 år sedan. Nu finns det ju allting från att man kan gå in och jobba som instruktör på nybörjarkurser till att du kan jobba i reception, du kan bli tränare, du kan jobba med, ja, som jag, affärsutveckling, allting går vidare med event, med tävlingar, med you name it. Största anledningen till att jag valde just den här utbildningen är för att jag kunde få både högskolebehörighet och en yrkesexamen. Balansen mellan teori och praktik tycker jag är väldigt bra. Lärarna är väldigt bra på att få till teori och praktiken så att det inte är någon hinner somna till innan man faktiskt får göra saker. Dessutom så jobbar de ju väldigt nära branschen på realgymnasiet, vilket gör att när man väl går ut gymnasiet sen så har man väldigt stort försprång. Det bästa med lärarna och instruktörerna är att de är väldigt liksinnade med mig och mina klasskompisar och att det inte blir som en vanlig lektion utan det blir som att man faktiskt går ut och lär sig av folk som gillar samma saker. Jag tycker det roligaste är som vanligt den här när någon får en aha-upplevelse och upptäcker någonting. Det blir den här stora, wow! Då är det skönt att vara där.
Den största anledningen till att jag tycker att man ska söka den här utbildningen är att man får ha roligt i skolan. Jag brukar faktiskt rekommendera den här linjen för många av dels mina klätterkompisar eller folk som gillar att vara utomhus. Man får göra det man tycker om och man får träffa andra människor som tycker precis lika mycket om det som man själv. Jag tror den här utbildningen verkligen får folk att börja gilla den här branschen mycket mer och det finns jobb för alla. Då ska vi säga hej till vår nästa gäst, Elias som är lärare i naturäventyr. Yes. Yes. Kan inte du presentera dig själv lite grann? Jo, jag heter alltså Elias och jag är lärare på naturäventyr i 1, 2 och 3. Och lite om mig själv då. Jag kan väl säga att jag har i stort sett under hela mitt liv haft ett stort intresse för naturen och för friluftsliv. Hållit på mycket med jakt och fiske, med varit inne på klättring och lite paddling och lite allt möjligt kan man säga. Så det är en liten kort bakgrund kan man väl säga om mig. Varför tycker du att man ska välja natur och äventyr? Ja, alltså jag tänker att har man ett naturintresse och tycker om att vara utomhus och det måste inte vara en specifik sak, utan har man ett intresse av att vara utomhus i naturen, då kan det här vara något för dig i så fall. Sen så tycker jag också, för vi jobbar mycket med ledarskap och att möta andra människor och sådär och leda andra människor. Så då är det också bra om man har någon slags, att man kan känna sig lite bekväm med sådana situationer när man har kontakt med andra människor och leder andra människor. Eller att man vill bli bekväm med det i alla fall. Så då kan det passa, absolut. Mm. Och när man läser naturäventyr, då kan man ju ha olika inriktningar eller specialiseringar. Vad är det för specialiseringar? Så att i ettan, i slutet på ettan, då väljer man en specialisering. Och det finns tre olika specialiseringar som man kan välja mellan om man väljer en specialisering. Och det är naturguidning har vi en specialisering. Vi har alpinskidåkning och vi har klättring. Och det fungerar i stort sett så att man väljer då den här specialiseringen i ettan och sen under årskurs 2 och 3 så ägnar man ett visst antal veckor åt att fördjupa sig i de här specialiseringarna och bli bättre på det. Och det är ju för att man ska bli mer anställningsbar på marknaden sen, att man ska kunna gå ut efter de här 3 åren och sen vara färdig för att jobba på något sätt inom naturturismen då. Som klätterledare eller som skidinstruktör exempelvis då. Mm. Mm. Men du har ganska häftiga specialiseringar. Ja, men det är ballt. Ja. och vi har ju sagt innan också att det här med profildag, det är ju en dag när man håller på med sin inriktning. Hur kan en sån profildag se ut? Det kan variera ganska så mycket. Men i stort sett så kan det väl se ut som att vi är ute i skogen och vi fokuserar på en aktivitet i taget exempelvis. Så att härom veckan var vi ute på vintertur på turskidor. Och då fick eleverna planera för den turen, vilken rutt vi skulle ta, säkerhetsaspekter i miljön där vi var, och de fick planera för mat och sådana där saker. Och så genomförde vi där då, det som de hade planerat och utvärderade hur allting gick liksom och sådär. Men det beror liksom på, vi har varit ute och klättrat och vi har paddlat kanot och gått på snöskor och vandrat och sådär. Så att det, men vi är ute ganska mycket i alla fall och vi sover mycket i tält, utomhus i olika miljöer, på vintern, på våren och
ja, höst då. Inte så mycket sommar, för då är det ju inte någon skola direkt. Men... Sommarlov behöver man ju också. Ja, exakt. Behöver man ha någon liksom förkunskap eller så om man vill läsa naturäventyr? Nej, det tycker jag väl inte att man behöver. Utan det är just bara ett intresse och ett driv. Mm. Ett intresse för det du håller på med, för att vara i naturen och för att träffa andra människor och leda andra människor. Mm. Har man ett intresse för det och en positiv inställning och så, då duger det. Mm. Absolut, för att vi går igenom alla grunder och allt som man behöver veta i årskurs 1 och sådär. Och bygger på det sen. Det är ju skönt. Så det är lugnt. Kul. Mm. Ja, men då får jag tacka så jättemycket för genomgången om naturäventyr. Tack så mycket. Tack. Hej då. Branschen är så stor och den utvecklas ju hela tiden. Så det finns ju möjligheter att göra nästan vad som helst. Man får jobba praktiskt, träffa mycket nya människor. Du får ju massa bra egenskaper som du kan använda senare i livet. Den här utbildningen går ut på att man får lära sig en bredd inom stylistyrket. Vi har makeup, hårstyling, style advising och manikyr. Man kan även fördjupa sig inom nagelterapeutyrket. Så det är en bred utbildning. Våra dagar är ju lite blandade. Vi kanske har någon teoretisk lektion, men sen så är det ju praktiskt också. Så då kanske man har en manikyrlektion om dagen eller smink eller hår. Jag älskar att jobba praktiskt, så det har varit en väldigt bra linje för mig att kunna utvecklas, och det har varit väldigt kul. Utbudet av APL-platser är mestadels butik för våra elever. Några samarbeten som vi har är Vella, Smart Styling, Personal Shopping och även Åhléns. På min APL nu, just nu har jag på Kicks, så glömt jag jättemycket olika personer som jobbar inom branschen, både med hår och smink. Och de har gett mig massa tips som jag nu använder mig av, så att det är jättebra. På min APL så var jag på en makeup-studio, så att jag har fått knyta massa kontakter där och även fått följa med ut på jobb. Jag skulle säga att vi har en väldigt hög kvalitet på vår utbildning. Framförallt så har vi ju yrkeslärare som har en nära koppling till branschen fortfarande. Lärarna är jätteduktiga. De är verkligen engagerade i ditt arbete och de vill att du ska förbättra dig själv. Jag tycker jag har fått jättebra stöd med tips om man ska göra om någonting går fel, och jag tycker de är väldigt stöttande. De flesta har ju erfarenhet av branschen, så att de vet ju hur det fungerar där och vet hur de ska lära ut. I framtiden så tror jag att jag skulle vilja öppna en egen salong och kanske hålla på med både hår, smink och naglar. Det jag skulle vilja göra i framtiden är att skapa ett eget klädmärke eller ha en egen klädbutik, eftersom jag älskar kläder och mode och det är mitt intresse. Jag vill jobba som makeupartist senare i livet, så att det är det jag fördjupar mig mest och det är där jag vill prestera bäst. Det är jättefint. Jag kan tycka så här, om jag ska vara lite intressant, att vi vill ju ha liksom fram. Då är det dags att träffa Malin, lärare på stylist. Yes! Kan inte du berätta lite om dig själv? Jag heter Malin. Jag har jobbat som makeupartist i 16 år. Jag jobbar mycket med tidningar, reklamfilm, bröllop, musikvideos, alla möjliga roliga grejer. Så det är mitt drömyrke det här. Så att nu har jag varit på skolan sedan i lite över ett år. Superkul. Ja, det låter väldigt häftigt. Alltså, ja, förlåtningar och allt. Varför tycker du att man ska välja stylist liksom, som utbildning? Jag tycker att det är ett superbra sätt att se om det här yrket skulle vara någonting för dig. Du får testa på både med makeup och utvecklas där. Men också att man har ju APL, som man är ute på olika arbetsplatser. Och då kan man också testa på både med makeup och kundbemötande och massa spännande. Var ska man vara ute på APL till exempel? Ja, du kan vara, vi har ju ett nytt samarbete med Åhléns som vi är jättestolta för. Och det är ju verkligen topp, för där finns ju många varumärken. Vi har många som vi samarbetar med. Mm. Så att mycket spännande kan man ha. Och det är mycket praktiskt, kan jag tänka mig. I makeupen? Ja, väldigt mycket praktiskt. Mm. Vi går igenom alla årtalsmakeuper och det är jättespännande, för man lär sig mer som historien bakom makeuper. Och sen nutid,
Ja, vi gör hur mycket som helst. Halloween, allt, bröllop, allt som du kan tänka dig. Och eleverna har ju också möjlighet såklart att vara med och ha elevinflytande. Så vissa gånger så får de bestämma vad vi ska göra. Så. Mm. Nice. Och läser man stylist så har man ju, jag tycker det är mycket praktiskt, men man har också möjligheten att få högskolebehörighet. Va? Absolut. Mm. Det är det som är så bra. Medan du pluggar ditt förhoppningsvis drömyrke så kan du fortfarande få det. Så att du blir allt i ett. Som säger. Det är ju väldigt nice. Det är superbra. Mm. Jag skulle gå på en gång om jag inte redan var klar med gymnasiet. Mm. Makeup är ju super, super roligt och väldigt, väldigt mycket variation. Mm. Du kan ju jobba på, du kan jobba med teater, du kan jobba tv, du kan jobba som jag har gjort mycket, som jag sa, tidningar och så. Mm. Det finns ju inga begränsningar. Mm. Och då kan det vara jättekul att testa redan nu. Funkar det här för mig? Tycker det är kul? Mm. Så det är bara att köra så. Ja. Det låter, så det är bara att komma hit. Ja, det låter ju sjukt. Så ses vi. Mm. Verkligen. Och då så. Och då får jag tacka så jättemycket. Tackar. Jag tycker väl att man ska söka hund just för att man får jobbupplevelser, man får underbara APL-platser. Intresset för hund ökar ju och det har man sett under väldigt många år. Jag har känt mig väldigt trygg med det jag håller på med och det är nytt, men det är nytt på ett bra sätt. Syftet med utbildningen är ju att få eleverna redo för att gå ut i arbetslivet. Den ger en väldigt bred och bra grund att starta i. Men också möjlighet att läsa vidare. Det roligaste med hundutbildningen är väl när man blandar praktiskt och teoretiskt så mycket som just Real har valt att göra. De får hantera hund, de får lära sig att bada och föna och borsta hund. Får de även prova lite andra saker som lite trimning och lite klippning och lite så. Många tror att man bara behöver hantera hund, men så är ju inte fallet. Vi har en ägare till djuret också. Det gäller att riktigt jobba med servicen. Vi har ju fantastiskt bra branschsamarbeten inom Realgymnasiet, vilket gör att det finns väldigt många APL-platser som kan ta emot våra elever, där man kan få lära sig i verkligheten. Samarbetet mellan Realgymnasiet och oss hundfrisörer är jätteviktigt. Vi behöver få in elever som lär sig på plats i praktiken hur det fungerar och att eleverna får se i praktik hur det fungerar. Alla våra elever får också efter slutgången gymnasietid ett intyg för att starta hunddagis eller hundpensionat. De får också möjlighet att ta diplom inom SKKs utbildningar beteende och hunduppfödaren. Och D9, alltså grundkurs i läkemedelshantering, som gör att de kan jobba i klinik. Jag tycker att mina lärare är väldigt bra när det kommer till hundutbildningen. De finns när man behöver hjälp och det är liksom inte svårt att fråga om det är liksom problem. Jag är väldigt nöjd med mina lärare. De ser verkligen upp till mina behov och ofta har de en stor erfarenhet. Framtidsutsikterna för det här arbetet ser väldigt bra ut. Det finns väldigt många olika vägar att gå. Det kan vara att de jobbar eller startar hunddagis eller hundpensionat. De kan jobba på klinik, i djurbutik, inom friskvård för hund. Det finns ju specialsök, träningsformer där du också kan specialisera dig och utbilda människor och deras hundar. Sen typ nian har jag alltid känt mig trygg med hundar och då så hittade jag att man kunde vara hundförare i Försvarsmakten. Så det är väl dit jag satsar just nu. Jag har faktiskt redan idag ett företag. Jag är dagmatte tillsammans med min mamma och jag vill utveckla mina kunskaper inom hundar och göra mitt företag ännu bättre. Då ska vi säga välkommen till Sandra, lärare på hund. Stort tack. Ja. Kan inte du berätta lite om dig själv? Sandra Jansson heter jag och har jobbat på Realgymnasiet i 1,5 år nu. Jag har 5 hundar idag och hållit på med hund i 30 år. Och här idag har vi med oss lilla Fajer som är yngst i min trupp nu. Har provat på massa olika med hund. Tycker om att träna och tävla och även använda dem i praktiskt. Så det är roligt allt man hittar på. Ja, kul! Tjena på dig! Hej! Varför tycker du man ska välja hund här på Realgymnasiet?
Jag tycker att eftersom det här med hund bara växer och blir större och större, så är det ju en superutbildning om man vill fortsätta och jobba vidare inom hund. Och då finns det ju som sagt så mycket olika grejer att göra då. Och här då får man ju med sig grund hundkunskap 1, 2 och 3 och även träning hund. Så man får med sig en väldigt bra grund att stå på för att söka vidare under liksom när man är klar med skolan. Just det. Och man får ju lite certifikat eller diplomeringar. Ja, men precis. Det finns ju, om man vill, då, olika diplomeringar. Typ inom pälsvård som växer väldigt stort. Det här med att folk vill ha hjälp med att trimma sina hundar, kloklippning, hundbad, hundspa och sånt. Och här får man ju då en utbildning med sig och en diplomering som är väldigt bra att ha om man vill söka vidare. Det finns även då inom mentalitet, beteende, hund, diplomering. Som också tycker jag är en väldigt bra diplomering att ha med sig om man vill fortsätta att kanske verkligen vidareutbilda sig till instruktör inom SPK till exempel. Då har man en väldigt bra grund att stå på och också då kunna uppvisa att man redan har kommit så långt för att påbörja ändå den typ av utbildning. Ja. Så det finns jättemycket bra diplomeringar även. Verkligen, det låter ju superbra. Och sen om man läser hund, visst kan man få högskolebehörighet också om man vill det? Ja, och det väljer man i slutet av ettan. Ja, just det. Så då kan man välja lite om man känner för att man vill plugga vidare eller inrikta sig. Ja. Schysst. Behöver man ha egen hund när man läser hund? Nej, det behöver man inte ha. Nu har ju jag hundar som då vissa elever lånar. Som jag har med i utbildningen. Då. Så det är ju toppen. Så man behöver inte känna att man måste ha en egen hund. Sen är det elever också som inte har hund hemma själv. Men som har tillgång till att låna hundar. Det som krävs är att man skickar in då liksom, vaccination. Att det är godkänt och stamtavlor och sånt där. Att allting är korrekt. Men man måste inte känna att man måste liksom, ha en egen hund. Smidigt att ha en hundlärare som har fem hundar. Ja, exakt. Jag har lite att välja på. Vart är man någonstans när man har profil? Vi är ju oftast då på en klubb. Just nu är vi på Knivsta brukshundsklubb. För där kan man vara både inne och ute. Och det är viktigt för oss eftersom vi har ju teori och praktiskt. Sen är vi även i inomhushallar ibland. Man liksom ska få bra kvalitet i det man gör. Och ibland är ju vädret lite sämre. Så då är vi inomhus också. Skönt. Så att, vi är inte jättemycket på skolan. När vi är på skolan är när vi då har vårt fina hundrum. Med, där vi har då spa och bad och trim. Och vi kör allting som är med pälsvård och klor och så. Även är vi i skolan när vi kanske kör någonting med sjukdomar och skador och sånt där. Annars är vi på Knivsta brukshundsklubb eller då inomhushall. Så vi varierar lite. Kul. Roligt ändå att få hoppa lite mellan också. Så man inte är på skolan hela tiden. Nej, exakt. Utan det är lite, lite sådär. Ja, men då så. Men då får jag nog tacka så jättemycket för att du kom hit och snacka lite om det. Tackar. Man får en sån band med sin häst att du liksom... Man önskar nästan att det aldrig tar slut. Jag valde den här utbildningen för att jag ville jobba med hästar i framtiden. Så jag tänkte att det var väldigt bra grund att gå en sån här utbildning med mycket APL. När man pluggar häst hos oss så får man en bred utbildning. Men samtidigt möjlighet att specialisera sig inom ett område som man vill fördjupa sig i. Det skulle kunna vara inom sporten. Elever som väljer att satsa på sin tävlingsdisciplin. Ja, det roligaste med utbildningen är ju profildagen och APL-dagen. Alltså de dagar som jag får med hästarna och jobbar med dem. Och jag kan både kombinera skolan med satsningen. Hästbranschen växer ju så det knakar. Vi har ungefär 500 000 människor i Sverige som rider regelbundet. Näringen omsätter ungefär 50 miljarder kronor varje år. Och i utbildningen så jobbar vi i ett väldigt nära samarbete med branschen. Där eleverna verkligen får lära på riktigt i verkligheten. En typisk dag på min APL är att jag är med och gör allt det som min handledares hästskötare gör. Jag fixar både stallet och jag rider och jag hjälper dem att rida unghästar. Och jag får vara med på i princip allting. Det allra roligaste har varit att jag kan fullt ut säga att de tjejerna som har varit hos mig är helt fullt anställningsbara.
Men jag är också väldigt glad att svensk ridsport kommer kunna ta del av de här eleverna i framtiden. Redan i årskurs 1 när eleven börjar hos oss så börjar eleven bygga sitt eget varumärke. Får stora möjligheter att knyta kontakter både i Sverige men också internationellt. Just på de här ridgymnasierna finns det väldigt fina hästar. Och det är hästarna någonstans som gör att man kommer vidare sin utbildning, sin utveckling. Bra häst genererar bra ridning och en bra instruktör till det gör saker och ting så mycket lättare. Det finns otroligt stora valmöjligheter för eleverna efter avslutad utbildning inom en mängd olika yrkesområden. I framtiden skulle jag vilja jobba med hästar. Helst ha ett eget företag med hästar i träning. Gärna unghästar för det tycker jag är väldigt kul. Och utbilda dem till färdiga hopphästar och sälja dem därefter. Eller ha kvar och tävla själv. Jag vet att om jag vill jobba med hästar så får jag en bra grund härifrån. Då ska vi säga hej och välkommen till Bella, vår lärare i ridning. Kan inte du berätta lite om dig själv? Ja, jag är Isabella heter jag. Kallas Bella de flesta. Och jag jobbar ju då som hästlärare här på Real. Och min bakgrund är också naturbruksgymnasium med hästinriktning. Och sen är det hippologen som är en universitetsutbildning också, häst bara. Och sen har jag jobbat lite på ridskolor och sen så kom jag hit egentligen. Det är min bakgrund. Ja, roligt. Ja. Varför tycker du att man ska välja ridning liksom som utbildning? Det finns ju egentligen inte så mycket bättre att hålla på med hästar, man får vara ute. Det är ändå ett ganska socialt yrke, man får hålla på med vara bland människor, framförallt djuren. Det är väl det, den största anledningen med hästen. Och visst är det så att om man läser den utbildningen så kan man välja mellan att få högskolebehörighet men också annars läsa yrkes, få en yrkesexamen. Så. Ja men precis. Ja, så det beror på vilka kurser du väljer helt enkelt. Men nu kan jag gå ut med både yrkesexamen och högskolebehörighet. Och inom häst så kan du ju plugga vidare utan högskolebehörighet. Inom Svenska Ridsportförbundet finns ganska mycket utbildningar. Och sen finns det mycket utbildningar som behöver högskolebehörighet också. Så. Det beror på hur mycket man vill plugga. Ja, men precis. Vart är man då? För att vi har ju något som kallas för profildagar när man håller på med sin inriktning. Vart är man när man har ridning som inriktning? Då är vi på Lurbo ridklubb som ligger strax utanför Uppsala. Eller i ljuskanten av Uppsala. Och det är väl en av de större ridskolorna som vi har här omkring. Behöver man några förkunskaper eller så om man ska välja som utbildning? Nej, inte direkt. Men de flesta av våra elever har någon sorts hästbakgrund när de kommer. Men det är inget måste. Nej. Vad kul. Ja, men då så. Men då får jag tacka så jättemycket, Bella. Ja, tack. Tack så mycket. Då ska vi välkomna vår nästa gäst. Vår mentor Sofie. Ja. Kan inte du berätta lite om dig själv? Lite om mig själv? Ja. Jag har jobbat här som mentor i drygt ett år nu. Jag stormtrivs med mitt jobb, jag har världens bästa jobb. Själv så har jag också väldigt mycket intresse. Jag jobbar ju på naturbruksprogrammet och har både första, andra och tredje årskursen som den är på naturbruksprogrammet. Jag bor själv ute på landet, vi har lite djur. Jag har tre hundar och en katt själv. Och jag gillar att vara mycket ute i skog och natur. Jag gillar också att åka skidor och friluftsliv överlag, så tälta och jaga och så. Så jag tycker att det är jätteroligt också att jobba just på naturbruksprogrammet eftersom jag själv har så mycket egna intressen av djur och natur och så. Det känns alltid spännande liksom, när jag pratar med elever och hör vad de gör i sin utbildning och sådär, att jag också kan relatera lite till det de upplever och de intressen som många av våra elever har på den här utbildningen. Bra kombo ändå, tänker jag. Och gillar det själv men också ha med folk att göra som också gillar det, tänker jag, med våra elever. Ja, det är jättekul. Vad roligt. Jag tänker, vad gör en mentor? Vad är en mentor? Ja, mentorerna på Realgymnasiet är ju lite speciellt här. Vi som jobbar som mentorer, vi jobbar bara som mentorer. Alltså 100% liksom. Vi undervisar inte och sätter inga betyg. Utan vi finns egentligen bara här för att stötta och hjälpa elever under deras studietid hos oss. Vi håller lite koll på studieplaner, hjälper till om det är något som känns svårt eller utmanande i någon kurs. Vi kan hjälpa till att planera om det känns att det
många uppgifter, man vet inte riktigt vad man ska fokusera på eller så, finns vi där och stöttar. Och också såklart peppar och finns det för elever som vill liksom höja sin nivå i någon kurs eller komma lite längre eller jobba med sin personliga utveckling, så finns vi där och kan stötta och coacha. Lite som en bästa vän under studietiden, fast som liksom hjälper en, om man ska säga. Det skulle man kunna säga. Det låter ganska härligt. Jättehärligt. Och vi träffar elever både liksom ute i korridorer, så där minglar, snackar med elever. Elever kommer in och hänger lite hos oss inne på våra kontor. Vi är två mentorer på skolan, det är jag och en till. Hänger lite med oss, pratar med oss. Och så har vi också mentorstiden med elever en gång i veckan. Och då träffas vi med hela klassen. Så, så oss ser man lite överallt. Vad är det bästa med att vara mentor, tycker du? Det bästa, gud, det finns många bra saker. Men jag skulle nog säga att absolut bästa, det är ändå alla elever. Det är helt fantastiskt hur många fina elever vi har på skolan. Som vi har liksom den här ynnesten att lära känna och följa. Och det händer också mycket under de här åren. Förutom att man bara går och får sin gymnasieutbildning och liksom lär sig väldigt mycket. Och förbereds för ett kommande yrkesliv eller vidare studier. Så händer också mycket med personlig utveckling och det här vuxenblivandet och så. Så det är jätteroligt för oss mentorer att få följa eleverna på så nära håll liksom, och se den här utvecklingen. Det skulle jag nog säga är det bästa. Det är ju väldigt coolt faktiskt. Och vi har ju, det som är lite roligt också, tänker jag, med att just du är mentor, är ju att du faktiskt har gått på realgymnasiet i Uppsala. Just det. Varför valde du realgymnasiet? Ja, för mig blev det ju ett självklart val eftersom du säger att jag själv gick här. Jag gick naturbruksprogrammet med gymnasietid med inriktning äventyrsturism som den hette då, som är typ som natur och äventyr idag. Och jag stormtrivdes här på realgymnasiet och jag gör det fortfarande. Så för mig när jag såg att det här jobbet kom ut efter jag hade tagit min socionomexamen, då var det självklart att jag skulle söka. Och jag hade den lyckan att jag också fick och fick det att få komma tillbaka hit. Och när du gick i nian själv, tänker jag, som många av dem som säkert kollar nu gör. Vad var det som pushade dig åt det här hållet, om man ska säga? Vad fick dig att välja äventyrturism, så det heter då? Alltså natur och äventyr. Ja, jag tror jag var väldigt inställd idag på att gymnasiet är viktigt. Jag ville ha med mig högskolebehörighet, jag ville kunna plugga vidare om jag ville det. Så jag kikade lite först på SAM och natur och lite så här klassiska program. Sen fick jag en flyer hem i brevlådan med liksom en forskajak i liksom en liksom forsande älv. Så här. Och så stod det så här, om jag ville lära på riktigt, vara i verkligheten. Någonting sånt där stod där, kommer jag ihåg, som fångade mig. Och så kände jag så här, men varför inte passa på att både kunna få det här med högskolebehörighet och en bra liksom, gymnasieutbildning och kombinera det med något som jag brinner för och tycker är roligt. Så för mig så kände jag direkt liksom sugen och så blev jag lite osäker, så här, men vågar jag liksom testa en sån här utbildning? Och så vet jag att jag pratade med min moster och sa så här, men Sofie, du ska känna det du brinner för. Det här ska ju också vara en rolig tid. Och det är ju en viktig ålder där som jag pratade om innan, där lite vuxenblivande och sådär, när man liksom går från grundskolan och sen blir myndig och sådär. Ja, och det är ju liksom en viktig tid, gymnasiet. Och det är någonting som man tar med sig och har med sig under hela livet. Så jag kände liksom där bara att, nej men jag brinner för det här, jag bara kör, jag gör det här. Och så sökte jag hit och jag kom in. Vad kul. Jag tänkte, det som fångade dig lite på flyen, det kan ju säkert vara något sånt här. Ja, det var nog typ exakt det här. Där på riktigt. Ja, det var typ det här som stod. Och jag bara kände så här, mitt i verkligheten, jag vill göra någonting liksom som har nära anknytning till branschen. Och då drömde jag också om att jobba, jag bara ville vara professionell bergsbestigare eller någonting och jobba med det. Så att jag kände liksom, det var det som lockade mig. Vad kul. Ändå roligt, tänker jag, att få uppleva det både som elev och som arbetsplats. Vi är väldigt lyckliga över att ha dig här i alla fall. Och jag är lycklig över att vara tillbaka. Det här är the place to be. Så jag hoppas att om ni sitter där hemma och funderar på realgymnasiet och naturbruksprogrammet, att ni tar den här chansen. Har ni ett intresse för det här och tycker det verkar spännande och roligt, så satsa. Så hoppas jag att vi ses här i höst. Super. Tack så jättemycket.